Oskar. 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 Selma. Säg pappa. Pappa. Ta ut den där. Så ropa på pappa. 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 Säg pappa. Men du, gör det då. Men han där borta, han vägrar vakna. Mm. God morgon, är på väg ut på en promenad. Det var storm här igår, alltså det har blåst så mycket att jag tyckte det faktiskt att det var läskigt. Jag trodde typ att vårt hus höll på att blåsa iväg. Så att nu ska vi ta en promenad runt våran skog och se vad som har hänt. Om det har hänt något allvarligt. Alltså hur mycket träd som har blåst omkull och vart alla våra saker har tagit vägen. För att grejen är att allt som var på gården borta. Jag hade städat igår så att jag hade ställt ut jättemånga kartonger. Allt har blåst iväg. Selmas pool ligger långt bort i hagen där borta. Och ja, ni ska få komma ut hörni. Men vi tänkte att vi skulle ta med djuren på en promenad. Inte lammen. För att de är så självständiga så jag tror inte att de följer efter oss när vi går ut och går. Men de andra djuren får följa med. God morgon Hansen. Tjenare, ska ni få komma ut här idag? Hej Håkan. Oj, så roligt. Nu får ni sköta er. Inte det, trappor. Vad gör de, Selma? Ja, hon ser jättelätt. Ja, hon hänger med huvudet utanför lådan där. Hör du, Håkan? Låt henne sen vara. Hon är så nyfiken. Nu går vi. Benny, är du rädd? Nej, det är traktorn som är lite rädd. Hörrni, det är inte tanken är inte att ni ska äta upp våra buskar va? Nej. Det här kan vara en dum idé. Känner jag lite grann nu. Det var så länge sedan vi var ute och gick med dem. Så nu är de helt bananas här. Kom nu gänget! Bra Benny, det är du som är ledaren. Alla följer efter dig. Och Sören med. Skog i vägen. Nej, vi går väl till vår skog och kollar då. Mm. Okej, okay, så det där är trädet som har rasat från våran skog över vägen. Mm, stammen. Oj, oj, oj. Usch. Håkan, hoppa upp här. Håkan for scale. Mm. Åh, herregud. Vad stort. Vad gör man med det här då? Ja. Jaha, vad säger du då? Det här kanske blir problem. Det blir det, ja. Ska du försöka dig på något? Riktigt. Tanken var ju att vi skulle ta bort det där trädet som låg i vägen där, men det var väldigt mycket större än vad vi trodde. Det var skitstort. Ja. Jag inte... känner att den här kanske är lite mesig. Det går. Ja. Men jag vill nog ha bättre utrustning. Ja. Jag vill ha lite sågarbyxor och en hjälm. Och... kan man bra ha en hjälm. Kan komma till fogarstövlar och grejer så inte... men där, när den ramlar ner så får den på foten gör det nog rätt ont. Aj, ja. Ja. Så att nu... vi fick såga ner någonting i alla fall. Ja, jag är tvungen. Du tvingar mig. Ja.
Det är ändå så här, det ska ändå bort sen från skogen. Så jag tänkte att du kan ju ta med till djuren. Ja. Behöver lite blöd att äta hemma. Jävla odågor. Ja, när de hittar hem, då sticker de ifrån oss. Jag glädjer skutt. Ja. Woo! Hemma igen. Stressigt att vara ute i skogen. Läskigt. Duktiga ni är. Fyller ni med in också? Åh, eller? Ja. Duktiga djur. Det är så smidigt, tror jag inte att det skulle gå. Nej. Kolla till äggen här inne. Hönan har gått och ätit mat. Två, fyra, sex, åtta är kvar. Ja. Av 12. Vi hade ju 12 ägg, men hon hade typ trampat sönder ett ägg, så att det blev, hon hade fått ägg över hela fjädrarna på undersidan av magen, vilket gjorde att det fastnade ägg i hennes mage, så att det hängde ägg under henne, vilket sprack när hon sen hoppade ut. Så nu är det 8 kvar. Ett av alla paketen som jag hämtade ut igår var från H&M. Jag har faktiskt helt glömt bort vad jag har hoppat på någonting. Men jag köpte en matta som jag tänkte att jag ska ha i vardagsrummet. Jag tror att det är en sån här matta som det står A till Ö på eller någonting. I Selmas lekhörna. Så det blir lite mysigare. Då vintern blir det så himla kallt på golvet där. Sata, kolla. På knäna små kaniner. En grön bas t-shirt till mig. Det är många som frågar vart jag köper alla mina såna här baströjor ifrån, och det är H&M och Lindex. H&M och Lindex. Så nu fick det bli en grön. Jag har ju alltid svarta och vita, och de går alltid sönder. Som den här. Där är det hål. Där är det hål. Men ett par tillbyxor till Selma. Ja, ett mjukisset till Selma. En grå tröja. Ett par gröa byxor. Vilken mysig höstoutfit. Bas t-shirt till mig. Och en till t-shirt till mig. Och sen köpte jag faktiskt en gul t-shirt. Ett par byxor. Till Bullen. Eller Bullen, hon heter faktiskt Svea heter hon nu. Och här är en klänning till Svea. Och ett par matchande byxor, en liten kisse på rumpan, ett paket 5-pack bodysar till Svea. Och här köpte jag en korg. En tygkorg som man kan ha lite leksaker i, och lite nallar och lite kuddar och lite grejer. Så där, en lite mysigare lekhörna här i vardagsrummet till Selma. Kolla gulligt, I love you. Och nästan skriver dit å, ä, ö här också, så man inte lär sig fel. Och här fick Selma en upplåsbar donut av sin gudmor. Alltså mitt hår är ju katastrof och har varit det ett tag. Jag tror inte att jag har fixat min utväxt på kanske över ett år. Jag minns inte riktigt. Så jag tänkte att jag ska försöka ljusa upp det här lite grann nu. Som ni ser så är det typ, alltså utväxten är ju så här lång, för det första. Jag gillar ju att ha, att det är liksom lite mörkt vid hårbotten, och att det blir ljusare och att det är en kall ljus ton. Men det har gått lite till överstyr nu, känner jag. Det här är min naturliga hårfärg. Och jag hatar när jag väntar för länge med att försöka liksom ljusa upp min utväxt. För att det blir aldrig bra då. Det blir alltid typ orange.
Även med massor av silverschampo. Så vi får väl se nu då. Vi ska ju på 30 års kalas ikväll, sa jag det. Oskars kusin fyller 30 och vi ska dit, så att jag vill gärna inte ha orange-gult hår. Jag skippade att göra någonting åt utväxten nu och fokuserade istället på håret här som har blivit mest missfärgat. Så jag tänker att jag ska försöka att få det riktigt, riktigt så här kallt blont nu. Då tycker inte jag att det gör så mycket att man har utväxt. Bara inte utväxten är liksom en skarp, rak cancer. Att den är lite mer fejdad typ. Oj! Har du fått en liten lekhörna? Är det kul? Vågar du inte röra? Det är fint. Mysigt. Gungmammuten måste vi ju ha. Hallå. Här också. Och därför inte riktigt vara nöjd. Ja. Så, är mammuten med? Nu är det ju komplett. Yay. Oskar har ju åkt iväg på fotbollsmatch. De hade mött samling nu vid 1. Selma har precis vaknat. Alltså hon sov typ 2 timmar nu när jag blekte håret och duschade. Nu är du pigg och glad. Ja, det är det. Käka lite mat. Tanken var att jag skulle hinna föna mitt hår och platta mitt hår innan Oskar åkte, men det gjorde jag inte. Hur ska jag klara av att göra det med er två? Bipsfrön. Här, Selma. Selma. High five då. High five. High five. High five. Hon sover, kolla vad mysigt det ser ut. Åh, myspis. Nej men, har du tagit Sveas mössa? Vet du, Selma? Den här mössan, det var din mössa först. Ska testa om den passar? Vänta. Vänta lite. Så. Jag tror nog faktiskt att mitt hår blev ganska så gult. Det ser ganska så kallt ut. Men vi får se hur det blir när det torkar. Jag tänker att jag ska försöka lufttorka det så mycket som möjligt. Och sen föna det och platta det. Kanske locka det. Jag har ju naturligt lockigt hår. Men det är inte så här fina lockar som man kan visa sig ute bland folk, tycker jag. Jag har inte hunnit öppna alla paket som jag hämtade ut igår. Så jag tänkte att jag ska ta 2 nu. Beta av lite. Det här paketet såg faktiskt ut så här när jag hämtade ut det på ICA, så att jag hoppas att det inte är något som ramlar ut. Oh, kolla! Här har jag gjort några saker till Selma och Bullen, hoppas att det kommer till användning. Divine by JR. Kiss för Selma! En liten kisse! Titta kissen! Vi får den en kram. Kram. Gulle för djuren. En unicorn. Men how cute. Men alltså. Du skämmer bort oss. Försiktigt, Selma. Ja. Glassar. Jag har en glass, Selma. Vill du ha glassen? Ingen riktig glass. Här är en liten prinsesstårta. Eller tutte kanske. Den här var ju så himla fin. Kolla. En liten svan. Tack så jättemycket. Det här får vara i din lekhörna sen. Ta ett paket till. Innan det är dags att börja fixa mitt hår. Det är liksom en blöjtårta. Stort grattis till ert andra underverk. Önskar vännerna på Libero. Oh. Selma vill krama. Åh, gose. Försiktigt.
Försiktigt. Kram. Inte slå. Så, jag kram. Gulleplöp. Sådär, redo för kalas. Jag har på mig en svart långkjol, eller egentligen är det en klänning från Chiquelle. Och sen en gul t-shirt ifrån H&M. En svart fake mocka jacka ifrån Nelly. Armband från Daniel Wellington. That's it. Jag kommer inte filma någonting från kalaset. Kanske syns vi efter, annars så ses vi igen imorgon. Vi får se helt enkelt. Här är min, eller vår present. En jättefin skål, så ligger en handduk i botten, lite Himalaya-salt, och sirapaktigt, olivolja, pasta, och sen är det ett ljus och lite skönhetsprodukter. Mm. Är vi klara? Ja. Hejsan! Du är så stor. Ja.